geprobeerd vandaag. Hallo boy. Dan får vi ju det där. Där är en sån där man kunde komma fram. Det är svåra. Det är ju inte extra på våra för i linje. På centern. Där har vi. Sån? Ja. Där ja. Ja, ja. Ja, nu är jag. Ja, men sträcka lite på armarna så. Ja, gör det. Torr idag också, jag visar lite över. Så, ska vi tappa his igen? Yes. Den har du sträckat med, vilket du har lagat det. Kör den. Ja, det var koltblad. Ja. Koltsagblad, det är väldigt... Och så har du lagat en kvass. Lagt lite torn på den. Så du kan resa med. Ja. Eller sätter i grunn att det är tonen. Du slipper det väck de andra. Ja. Den kan jag ta patent på. Det har varit många patent här. Ja. Så. Vad du lägger på? Du får bruka en skant på hissen. Och då är det så att du lägger mitten på malen på sträckan. Ja. Ja, då det går rätt. Ja. Och så. Jag kan ta den då. Så. Jag kan ta den här med samma med igen. Ska ha ett ryss. Ja. På undan sig och? Nej. Det gjorde vi på hösten. Och då det var mer arbetsamt. Oh, ja. Hvis du bare lager på øvsta, og så bare snur du strøtjen, oh, ja. Da kan du forholde deg til den siden. Oh, ja. I stedet for to streker. Det var mer. Ja, ja, det er så vart det sånn ekstra arbeid. Og så... Ja, lettere. Og... Ja. Huset er tatt vare på, ja. Som hus. Inni har ingen begrep. Og her stod, før utskiftet,